Den är en liten presentation av Falsterbo och Skanör. Många barn går i skola på Tungvallaskolan. Man kan segla, sola, simma och fiska i en skanör. Man kan spela på breda golffält vid havet. Om du är törstig väntar kustcafé på dig. Den gamla järnvägsstationen är nu ett utställningscentrum. Man kan äta glass här på det gamla torget med torgbåden. Denna gamla skola byggdes 1912. Nu hör den till Svenska kyrkan. Det äldsta huset i Falsterbo är ett museum nu. Vill du läsa? Man kan promenera på denna 8 kilometer långa väg. Behöver du en souvenir? Besök Falsterbo-tofflan.